Välkomna till den här andra presentationen i serien Samhällskunskap. Den här presentationen är anpassad för kurserna Samhällskunskap 01B och Samhällskunskap 1A1. Och kommer att handla om det som jag och många andra brukar kalla för en demokratisk checklista. Och det handlar alltså i praktiken om vad krävs för att ett land ska kunna kallas för demokratiskt. Vi kommer att se här att demokrati och diktatur är inte binära. Det är inte antingen eller, utan man kan ha fler eller färre punkter på en demokratisk checklista. Och vissa länder, Sverige till exempel, Norge, Island, uppfyller de flesta kraven. Och andra länder ligger i andra änden av skalan, som Nordkorea brukar alltid ligga väldigt dåligt till i såna här skalor, eller på såna här skalor. Så att för att ett land ska kunna kalla sig för demokratiskt så krävs det några saker, och det är inte hugget i sten. Men det här är vad många är överens om i alla fall. Att ett land eller en stat, det är skillnad på land och stat, men här kommer jag använda den mera vardagliga beteckningen land kanske. För att ett land ska kunna kallas för demokratiskt så krävs det yttrandefrihet. Och jag har strukit under begreppet frihet här, alltså ett frihet att yttra sig. Och yttrandefrihet innebär alltså att man har rätt att säga vad man vill eller tycker, tänker. Och att man inte ska kunna straffas för det man yttrar. Och i begreppet yttrandefrihet här så kommer ju också begreppet tryckfrihet. Det är inte en egen punkt i den här presentationen med tryckfrihet, men det är i princip samma sak, det vill säga man ska kunna trycka, utge vad som helst utan att bli straffad för det. Och framförallt utan att någon ska kunna censurera, det vill säga i förväg att det här är tillåtet eller otillåtet. Och den svenska yttrandefriheten är har väldigt stort omfång. Princip det mesta är tillåtet, utom det som är hets mot folkgrupp, brott mot sekretesslagstiftningen och kränkning, vilket innebär i praktiken att man inte får ljuga om någon direkt. Men det kommer vi tillbaka till, ni som läser medieavsnittet så småningom, då kommer vi prata mer om det. Man får alltså ha de åsikter man vill. Det här är en bild från en demonstration. Man får uttrycka sina åsikter och sprida dem. Och att sprida dem brukar man kalla för opinionsbildning. Alltså att bilda opinion, att tala om för andra vad man tycker och försöka påverka andra att tycka som man själv tycker. Och det kan man till exempel göra i tidningar, radio och tv, men även naturligtvis idag på internetbaserade forum. Så att i ett demokratiskt samhälle, som man brukar prata om det demokratiska samtalet eller samhällssamtalet, man stöter och blöter åsikter och synpunkter och tyckanden. Och argumentera för det man tycker är rimligt, och så försöker man att få andra med i den åsikten. I ett demokratiskt samhälle så har man också en frihet, återigen understruket, att organisera sig. Det vill säga bilda föreningar eller politiska partier.
Vem som helst får till exempel starta en fackförening eller en annan politisk organisation. Men man, vem som helst får också starta ett politiskt parti i Sverige. Den som är missnöjd med de politiska partier som finns kan starta ett eget. Och det finns hundratals partier i Sverige. Det här är bara några av de partierna som fick röster i valet 2018, det vill säga för 5 år sedan när det här spelas in. Drygt 5 år sedan. En del är långlivade, en del är kortlivade. Många partier handlar om en enda sak. Det här är till exempel Djurens parti. Fick 3648 röster i det valet. 0,06%. Kommer alltså inte in i riksdagen, men är registrerat. Så att partier har vi 8 stora som sitter i riksdagen, men vi har väldigt många små, och den som vill starta ett nytt parti får göra det helt fritt. I förra presentationen sa jag att demokrati, demos kratos, folkstyre, det innebär att folket styr. Och det här sker ju på många olika sätt, att folket kan styra en demokrati. Det man tänker på i första hand är kanske rösträtten. Att man röstar i en demokrati. Det gör man visserligen i många diktaturer också. De flesta länder har någon form av rösträtt eller någon form av röstomröstning. Men det ställer extra stora krav på ett demokratiskt val. Den ska vara allmän, det vill säga den ska vara tillgänglig för alla som uppfyller kraven. Och i Sverige är det ju så att för att rösta i riksdagsvalet så måste man vara svensk medborgare och ha fyllt 18 år på valdagen. Och då ska alla ha rätt att rösta. Det kan vi inte inskränka. I kommun, region och EU-valen, alltså valet till EU-parlamentet, så måste man vara 18 år, vara svensk medborgare eller ha bott i Sverige minst 3 år. Eller vara medborgare i ett annat EU-land. Och då får alla rösta som uppfyller de här grundkraven. Och där har vi idag inga inskränkningar i Sverige. Men i vissa länder har till exempel inskränkningar att de som sitter i fängelse inte får rösta. Men så ser det alltså inte ut i Sverige. Valen ska vara regelbundna. Man ska kunna säga när valen kommer. Vi ska veta att vart fjärde år i Sverige så är det val. Med ett störst intervall. Det kan bli ett val emellan de allmänna valen. Men vi vet att vart fjärde år så är det ett val i Sverige. Det ser lite olika ut i olika demokratier hur man valt att göra det här. Men alla demokratier har parlamentsval, vad jag vet, med störst intervall vart femte år. Och sen så finns det en del andra val som kanske är lite mer regelbundna, presidentval och sånt där. Men det brukar ligga där 3, 4, 5 år emellan. Rösträtten ska vara lika, det vill säga att alla röster ska vara lika mycket värda. I förra presentationen pratade jag om tvåkammarriksdagen 1866. Då var inte rösträtten lika, utan ju rikare man var desto större makt hade man, desto större chans att påverka i parlamentet hade man. Men i dagens Sverige så är alla röster lika mycket värda. Och superviktigt, valet måste vara hemligt. Det vill säga, ingen ska kunna få reda på vad man röstar på. Det är alltså ett grundlagsbrott att försöka ta reda på det i Sverige. Det är därför vi har de här skärmarna. Finns i alla vallokaler, en sån här grön skärm. Får bara vara en person bakom varje skärm samtidigt.
förbjudet att vara mer än en bakom. Och man får alltså inte försöka ta reda på vad någon av de här personerna röstar på. Det kan vara tillåtet att fråga, men man kan inte tvinga någon att berätta vad man har röstat på i Sverige. Och det här är en sån sak som skiljer demokratier och diktaturer från varandra. Jag pratade om en skala i början. De flesta länder har ett val, men valen är knappast fria, utan framförallt valhemligheten brukar brista. Man kan inte rösta hemligt, utan man blir till exempel körd av sin arbetsgivare till vallokalen, och sen så kontrollerar arbetsgivaren, som då på uppdrag av staten, att man röstar på rätt sak, det vill säga maktpartiet. Så går det till exempel till Ryssland, som ligger väldigt långt ner på såna här demokratiska skalor som jag pratade om i början. En annan viktig sak i en demokrati är den så kallade majoritetsprincipen, det vill säga att majoritetens åsikter vinner över minoriteten. Alltså att har man en omröstning så får man 50% eller mer än 50%, då vinner det förslaget. Det här låter helt självklart att den som har majoriteten ska vinna, men man måste också vara försiktig och ödmjuk. Det får inte vara så att majoriteten hela tiden kör över minoriteten. Till exempel minoritetsbefolkningar och andra minoriteter måste få sin röst hörd. Men i allmänna omröstningar, till exempel i riksdagen eller som i det här fallet EU-parlamentet, så är det 50% plus, då vinner man omröstningen. Ytterligare en viktig sak i en demokrati är den så kallade rättssäkerheten. Man ska kunna lita på rättssamhället, alltså domstolar, och att lagen följs, och att man ska kunna förutsäga hur lagarna ska slå och hur de ska gälla. Exempelvis likhet inför lagen, att alla lagar ska gälla på samma sätt för alla i samhället. Det får inte vara så att någon kommer undan med ett brott för att den personen är den personen, så att säga, utan begår en person ett brott, då ska den straffas på samma sätt som alla andra som begår ett brott. Oavsett om man är lärare, statsminister, polis eller något annat. Här finns det faktiskt ett undantag, och det är statschefen, alltså nuvarande kungen, som inte kan straffas för brott. Men det är enda undantaget i Sverige. Och ingen ska straffas utan att prövas i domstol. Det vill säga, har man begått ett brott, då ska det prövas i en domstol och man ska bli dömd där. Och blir man inte dömd där, ja, då är man fri. Och domstolen dömer ju enligt principen hellre fria än fälla. Så att är det tveksamheter, ja, då friar man hellre än fäller. Och i idealfallet så är man ju friskriven från sitt brott när man har avtjänat sitt straff. Man ska också kunna överpröva en dom. Oj, blir det mörkt här. Man ska också kunna överpröva en dom, det vill säga att man ska kunna få en högre instans, alltså en högre domstol, att pröva sina domen som en lägre instans har dömt. Så att är man missnöjd med domen i tingsrätten, då kan man överklaga till hovrätten. Och vissa brott tas upp i högsta domstolen också.